Hej! I övermorgon så ska jag ge mig iväg på en nästan 400 mil lång roadtrip med den här 36 år gamla polon. Jag köpte bilen för mindre än en månad sedan. Så jag tänkte att det kunde passa perfekt att jag gör en genomgång av kontroller inför en sån här lång roadtrip på en gammal bil. Och visa er lite vad som är bra att kolla innan resan. Vi sätter igång direkt. Tänker dela upp det här i tre delar. Kontroller innan start. En provkörning. Och sen lite extra kontroller efter provkörningen där vi letar efter källor till oljud och annat sånt som vi kan ha upptäckt under körningen. Börja med bilen avstängd och parkerad så här. Börja med att gå ett varv runt och ge mig direkt på däcken. Nu ser vi redan här ett problem med den här bilen. Det här är då lite äldre vinterdäck, friktionsdäck. Och man ser också att de är lite slitna och spruckna. Här finns lite mönster kvar, kanske 5-6 mm. Men de är inte sådär särskilt bra i alla fall. Vi går igenom och kollar alla däcken. Tar även av navkapslarna. Kollar så att alla hjulmuttrarna är åtdragna. Och igenom det systematiskt på alla hjulen. Vi kollar däcktrycket. Det är smidigt med en sån här liten mätare som ser ut som en liten penna. Enkel att ha i handskfacket och ha med sig. Sätter man bara den på ventilen. Och sen avläser man trycket här. Då ser vi att det ligger på nästan, det låg ganska exakt på 2 kilo. Och det är ju ett okej tryck. 2 kilo eller lite mer passar ju på de flesta bilar. Så, sen går vi systematiskt igenom, kollar så att det inte är några stora skador någonstans, så att det inte sitter någon spik i något däck eller något sånt, så att vi får punka direkt. Ja, titta här, här fastas till och med en hjulbult. Så det var ju himla tur att jag kollade på det. Det här är ju inte bra. Så måste vi faktiskt fixa en ny sån. Så, när vi är nöjda med däcken och hjulen, så kan vi ta och lägga oss och ta en titt under bilen. Och tittar jag efter några tecken på oljeläckage eller andra läckage. Det bästa är ju här om man har haft bilen stående någon dag eller så, så man kan se om det finns någon fläck. Här ser vi en droppe motorolja. Som jag skulle tro, eftersom det hänger här, det är lite svårt att säga. Det kan ju vara att det kommer någonstans från sumpen runt omkring. Eller till och med från oljefiltret här uppe, men det ser inte ut som för att torrt här uppe. Men troligast är ändå att det läcker lite bredvid oljepluggen här. Det är lite oljigt där nere. Och jag har haft den här bilen parkerad innan, så jag vet att det blir någon liten droppe när den stått några dagar. På den här bilen sitter växellådan på vänster sida. Jag kan kolla så att det inte är något läckage från den. Att den inte är alldeles kladdig med olja. Samma sak vid drivknutarna, så kan det ibland också läcka olja. Här ser vi ju vänster inre drivknut. Och den gummitätningen som sitter in där i växellådan kan ibland läcka. Och då blir det alldeles kladdigt här. Är det inte på den här bilen. Nu är avgasröret inte varmt på den här. Så då kan jag känna också att det inte är löst att skramla här framme vid grenröret. Då är vi bak till under bilen och kollar avgasröret. Inte den finaste ljuddämparen. Men jag har haft den av och faktiskt lagat ett rosthål i den, så jag vet att den åtminstone är tät. Nu ser vi här att avgasröret rör sig lite grann när jag gör så. Och det är någon avgasklämma där som är lite för lös vid den mellersta, den här främre lilla ljuddämparen där mitt under golvet. Ni hör att det gnisslar och det går vidare där. Så det behöver jag dra åt också, så att det inte är någonting som, ja, jag skramlar eller i värsta fall kanske till och med delar på sig när man kör. Så det ska vi skruva åt också. Här bak under så tittar vi också efter något tecken på bensinläckage eller så. Jag ser i alla fall inget uppenbart här. Sen den kanske allra viktigaste saken är ur säkerhetssynpunkt, det är bromsarna. Så jag gör så att jag vrider till fullt hjulutslag åt vänster. Så får jag lite bättre inblick här vid hjulet. Och här får jag så att jag kan se
bromsslangen här. Se att den ser hel ut. Det finns en liten ytlig spricka här. Det är ingen fara när det ser ut så, för man ser absolut. Det är bara det yttre gummihöljet som är en liten spricka. Det kan ju betyda att den inte är helt ny, men det är i alla fall okej. Okay. Men vi tittar på slangen och ser att den ser okej ut. Vi kollar också och ser att det inte är något tecken på något läckage av olja här nere, av bromsvätska eller så, på insidan på fälgen. Sen här, som stirras rakt i ansiktet, så har vi ett ganska stort problem. Och det här är damasken till den yttre drivknuten här på förarsidan, som ett stort hål i. Vi kan också se att här vid under här så har vi en hel del fett som har slängts ur den damasken, och även här på under fjäderbenet här så är det också massa fett. Så det här är ett stort problem. Vi ska lyssna lite extra noga ifall det är något fel på drivknutarna när vi kör sen. Men den damasken är kass. Och den inre damasken ser hel ut. Ska vi ta en koll på andra sidan. Då får vi vidare ratten till höger istället. Tar vi en titt här på samma sätt. Ser vi att även här lite sprickbildning i bromsslangen, men ändå helt okej. Damasken är hel på den här sidan. Här ser vi inte något fett som har slängts runt omkring här från drivknuten. Vi ser inte heller någon bromsvätskeläckage här. Bak till är lite svårare. Men när jag lägger mig här bak på mage så kan jag se bromsröret här och bromsslang. Och se att de ser okej ut på högersidan. Tar vi till på vänstersidan. Även här bromsrör där. Inga tecken på en bromsvätskeläckage vid trumman. Och sen över ljuddämparen här så sitter det en bromsslang som också ser fin ut. Ni ser där framme är de längsgående bromsrören som sitter under golvet. Jag ska fram dit och kolla också. Krypa in här lite under tröskeln. Och så inspekterar vi hela vägen här. Och ser att rören ser hela ut. Väldigt viktigt. Så, vi ska inte starta bilen riktigt än. Men vi ska öppna huven, ta en titt. Här under så är det en bra idé att först bilda sig en allmän uppfattning. Är det något skit här, massa olja eller mög? Här är lite allmänt jämnt smutsigt, men ingenting som ser ut som något uppenbart problem. Jag kan ta bort oljelocket. Kolla att här inte är något vitt skummigt eller majonnäsliknande som skulle tala för vattenläckage och dålig topplockspackning. Jag kan ta en koll på oljesticka med. Det här är ju allmänt, innan vi kör så här så ska vi göra en service också. Så vi ska veta redan att vi har ny olja, nytt filter, att luftfiltret är okej, att vi har vettiga tändelar. Allt sånt ska vi gå igenom innan vi kör. Men nu tar vi en allmän titt. Här har vi bromsvätskebehållaren. Och den har ju då en maxnivå och en minnivå. Den här är faktiskt full hela vägen till max. Så att, och jag har inte fyllt på den och jag har kört ett par hundra mil med den. Så att det verkar inte läcka där. Här har vi expansionskärlet till kylaren. Där kan man, det är viktigt då att om det är varmt där så kan man bränna sig. Och här är den mer eller mindre tom. Så att vi har lite för lite kylarvätska i den här bilen. Det finns en min- och maxnivå på den här också. Så att här behöver jag fylla på vätska. Sen har vi spolarvätskan här. Ser vi nivån där. Alltid bra att ha den full när man kör iväg. Det blir skitigt på rutan. Sen är det en allmän koll på slangar och så. Se så att de känns mjuka och hela. Inte några sprickor. Den övre slangen är lättare att komma åt. Sen har vi en nedre kylarslang
här nere. Sen här har vi en slang som ser lite sunkig ut, men den är lite mindre väsentlig. Det är till förvärmning till förgasaren. Den är inte så fräsch, men den är heller inte så kritisk. På högersidan av motorn så har vi kamremmen. Den bytte jag alldeles precis och gjort en separat video på det. Den är bytt här då den 25 juli, så den vet jag är bra. Samtidigt bytte jag också fläktremmen. Så jag vet att den är spänd och ny. Annars kolla så att fläktremmen är lagom spänd. Den ska vara ganska hård, men det ska gå att vända den ett kvarts varv så här med fingrarna. Och sen kamremmen då, så att ska man kolla så att den är bytt i närtid, så man vet hur gammal den är innan man ger sig iväg och kör långt. Andra känsliga ledningar och sånt, då har vi ju bränsleledningar som sitter här till förgasaren. En slang som kommer här nerifrån upp till ett litet bränslefilter som ser ganska dåligt ut, om jag får säga det. Så det här filtret tänker jag är bäst att byta innan man kör någonstans. Och man ska också kolla slangklämmor så som de sitter som de ska. Och ni ser här, här sitter bränslepumpen på den här bilen. Och ni ser att slangen här, den sitter väldigt löst. Så den lilla slangklämman där som håller bränsleslangen här, den tycker jag också borde bytas. Samma sak, kolla slangklämmor på kylarslangen också. Annars kan vi kolla tänddelarna också. Har vi fördelaren lättillgänglig upp till på den här motorn. Tändkablarna kan man kolla så att höljet ser helt och rent ut på dem. Och jag kan inte se något fel på dem. Sen kan vi lyfta på fördelarlocket. Ta en titt på det. Det här locket är ganska skitigt. Så att här skulle jag antingen bara göra rent det eller helt enkelt byta det. Även rotorn här ser lite allmänt skitig ut. Ska man titta på brytarna, då får man lyfta på den här lilla plattan här. Man bör egentligen göra en inställning, kolla spelet på brytarspetsarna så innan man kör. Och det får jag visa i en annan video, för det blir lite för komplicerat för den här. Men i alla fall, här kommer man åt och kan kontrollera fördelaren och brytarspetsarna. Och det borde man göra innan man kör. På sidan av fördelaren här så sitter kondensatorn. Och vi kan inte säga så mycket av den bara genom att titta på den. Förutom att kopplingen här är okej till den här lågspännings... ledningen här. Men i alla fall, det är alltid en bra idé att ha med sig en extra reserv egentligen i handskfacket eller så som man kör runt med, för de här kan krångla förr eller senare och de är lätta att byta, det är lika bra att ha en med sig. Sen är det alltid en bra idé att kontrollera batteriet, och ett snabbt sätt att bilda sig en liten uppfattning om skicket är att mäta vad vi har för spänning i det. Här har vi 12,7 volt när motorn står still. Vi ska prova att starta motorn sen, så får vi se om det verkar som den laddar. Då är det dags att starta bilen. Går vi tillbaka till motorrummet igen. Då börjar jag med att kolla laddningen igen. Och då ser ni att den har stigit rejält till över 14 volt. Så då funkar laddningen som den ska. Det är bra. Sen tar vi en allmän titt här. Lyssnar efter några oljud. Ser om motorn vibrerar väldigt mycket. Tomgången ligger någorlunda rimligt och så. Det här fallet verkar inte vara något konstigt. Kan också ta en titt här under och kolla efter lite några läckage när motorn är igång. Verkar inte så. Kan vi stänga huven. Innan vi kör tar jag också en koll och ser att all belysning funkar. Startar helljus här. Tar på varningsblinkersen. Tar en liten tur runt bilen och kollar. Allt lyser och blinkar som det ska.
Jag har också med mig lite extra glödlampor. Det är bra på en sån här lång resa. Ser bra ut. Då tar vi och kör en sväng. Och då kör jag här med båda rutorna nedvevade. Och jag lyssnar noga efter några missljud. Jag vet redan att den här bilen gör lite oljud. Så jag ska demonstrera för er. Om jag gasar på här ordentligt nu, så kommer det ett vibrerande ljud. Jag kan få höra det en gång till. Och det ljudet får vi bara fram när vi accelererar kraftigt. Kan också få till ett annat lite klunkande ljud. Man provar så här. Att sakta ner och sen ge kraftig gas. Ni hör det. Dunsen där. Men i alla fall, provkörningen är sån att jag ska prova att köra bilen både långsamt och snabbt. Testa alla växlar, inklusive backen. Köra bilen ganska hårt, hellre att den går sönder nu än att den gör det 200 mil hemifrån. Prova att göra lite kraftiga svängar och så. Köra över gupp. Nu kan jag inte höra några missljud. Så det där dunket verkar inte komma från hjulupphängningen. Där hörde ni det igen. Man kan ju fundera på om det kommer från något som är löst, avgasröret eller så. Nu såg jag att det var lite löst där och det kan vara en källa till det. Så jag misstänker alltså att vi har minst en dålig drivknut, vänster yttre knut. Och när man har man en sliten yttre drivknut så blir det ofta ett lite klonkande, oscillerande ljud när man kör sakta. Med ett ganska kraftigt hjulutslag. Så då kan det vara bra att leta upp någon vändplats, parkeringsplats eller liknande. Och sen köra i en cirkel åt både med- och motors. Och så variera gaspådraget lite. Så lyssnar vi. Det finns ett lite skrapande ljud. Men det tror jag är en bromsskiva. Jag testar att bromsa lite med vänsterfoten så om det försvinner. Och då försvinner det ljudet. Så att då är det bromsskivan. Då vänder vi och provar att köra medhus istället. Väldigt vänster trafik. Gör inte det här i rondell. Samma sak här. Prova ge lite gas. Och sen släppa lite. Och här kan jag faktiskt inte höra någonting alls. Så det är möjligt att den drivknuten ändå inte är så där jättesliten trots att damasken är dålig. Och då kan det ju ibland räcka bara att byta damask. Så förebygger man att den blir utsliten snabbt. Okej, då ska vi testa handbromsen. Då ska den klara att hålla bilen om jag försöker starta i ettan. Jag borde få motorstopp innan bilen kommer iväg. Och det får jag. Så vet jag att handbromsen tar bra. Man kan inte köra iväg när den är dragen. Då kan vi köra test för kopplingen. Nu gjorde jag detta ettan för att få maximal drivmoment och försöka lossa bromsarna, eller lossa handbromsen. Men nu lägger jag istället i högsta växeln, fyran. Och sen provar jag att se om kopplingen slirar. Om jag har hög växel i och sen försöker köra iväg.
Har jag då en riktigt dålig koppling, då kan det bli att jag faktiskt lyckas lägga växeln och att kopplingen slirar och att jag kan stå med motorn igång och kopplingen helt uppsläppt. Så nu ger jag lite gas och släpper sakta sakta kopplingen. Och nu ska motorn alltså stanna. Det ska inte gå att släppa kopplingen helt. Och det gick inte. Vi testar en gång till för säkerhets skull. Samma sak. Fjärde växeln i. Handbromsen hårt dragen. Och så ger vi gas. Släpper sakta upp kopplingen. Lyssnar på motorn och då ska den dö. Bra! Då vet jag i alla fall att kopplingen inte är helt slut. Den kan ändå vara sliten, men den är inte hur dålig som helst. Okej, då kan vi fortfarande inte vara helt säkra på var det här ruskande, skakande ljudet kommer ifrån. Och troligen är det inte de yttre drivknutarna som låter. Då borde vi ha hört något där i vårt rondelltest. Inre drivknutar är lite svårare. De kan ge lite mer diffusa oljud. Men ofta kan det vara att det är som ett skramlande ljud när man sänker gaspådraget. Så jag provar att köra här på jämn gas. Och sen släpper jag gasen. Gör vi det igen. Då hör jag ingenting konstigt. Vi testar det igen. Nu är det väldigt mycket nedförsbacke. Så jag ska köra ner på plan mark och testa lite noggrannare. Då är vi på jämn mark igen. Och då provar jag att öka gasen. Och sänka den. Då hör jag inget skramlande konstigt ljud. Och även att gasa full gas ger mycket acceleration och sen släppa. Och då hör jag inte heller något skrammel. Så jag tror inte att det är inre drivknuten heller som gör det här lite ryckande, klonkande ljudet. Så huvudmisstankarna just nu det är att det skulle kunna vara avgassystemet som vi vet är lite löst. Så det är ju ganska enkelt att fixa jämförelsevis. Skulle också kunna ha slitna motorfästen. Det kan vara lite svårt att se det. De kan se rätt så okej ut men ändå vara dåliga. Vi ska se om vi kan göra något litet test och kolla hur motorfästena ser ut. Annars nu när jag provkör bilen så känner jag ju att bilen vill gå rakt. Både när jag accelererar och när jag bromsar. Jag lyssnar efter andra allmänna biljud. Håller koll så att mätarna verkar fungera. Och jag har provat att köra både långsamt och snabbt och svänga och bromsa. Köra över grupp. Annars har allting känts bra så jag är inte orolig för att det skulle vara något allvarligt problem med hjulupphängningen, bromsarna eller styrningen eller så. Jag tror att bilen mår rätt så bra. Så, då ska vi se om vi blir något kloka på hur dåliga motorfästena är. Vi kan börja med enkel okulärbesiktning. Ena motorfästet ser vi här uppe. Det är svårt att avgöra skicket bara genom att titta. Men det sitter i alla fall här, om man säger så. Sen har vi ett motorfäste här nere. Nedanför tändspolen. Och det är väldigt svårt för er att se. Men där nere kan man titta på det. Ser också relativt bra ut. Så tar jag enklast möjliga lilla belastningstest här. Ser hur mycket motorn vill röra sig med lite våld så här. Sida till sida. Ser inte uppenbart instabilt ut sådär. Men jag tänker att ni får vara kvar här ute lite. Så tar jag då runt startmotorn och startar lite. Så ser vi hur mycket motorn rör på sig när den går igång. För det är ganska typiskt med dåliga motorfästen att motorn skiftar rätt mycket när man startar den.
Och just nu vet ni rätt mycket mer än jag om hur det ser ut. Så att jag ska ta och kolla på videoklippet och så får jag ge något litet omdöme. Så, då tyckte jag det faktiskt såg ganska bra ut. Där testade jag också att lägga i ettan och försöka starta lite mot handbromsen också. Då såg man att motorn skiftade lite mer, men jag tycker inte det ser onormalt ut. Så med uteslutningsmetoden då kan man säga att vänster yttre drivknut ser rätt dålig ut, men den gör nog inga ljud i alla fall. Motorfästena skulle kunna vara dåliga med de symptomen med att det skakar till när man ger gas från stillastående och så. Men det är ingenting som syns här i alla fall och inget uppenbart fel. Och vi vet att avgasröret är löst, så att vi får väl misstänka att det är det som är problemet här. Och det är i alla fall något vi kan ge oss på att fixa lite enkelt, förhoppningsvis. Så, nu är den på en sån vinkel som gör att den är lätt att få tag på, va? Ja. Fan till den vägen. Om du tar dig ut och ställer dig upp. Du... Åh, oh, det är så jobbigt. Och för den uppmärksamma nu så kanske ni kan se att det är en lite annan årstid här. Så vi har alltså varit iväg på vår resa och kommit tillbaka i ett stycke. Jag visar lite vad vi bytte av de dåliga grejerna jag hittade innan resan. Då bytte jag faktiskt det här fördelarlocket för jag tyckte att det såg så pass skitigt och sunkigt ut. Och även rotorn för säkerhets skull. Jag bytte också bränslefiltret här nere. Som såg ganska jänsat och skitigt ut. Och jag satte också på en ny slamklämma där. Som såg lite dålig ut. Förutom det så har jag i princip bara fyllt på mer kylarvätska. Fortfarande lika mycket bromsvätska kvar. Olja ser också bra ut fortfarande efter den resan. Inte behövt fylla på den egentligen på hela vägen. Vi gjorde faktiskt så att vi bytte hela drivaxeln här på vänster sida för säkerhets skull. Och det har vi en separat video på. Där ser ni den nya fina drivaxeln. Ingen mer trasig damask där. Bytte axeln då, så det är både yttre och inre drivknuten plus själva axeln här som är helt bytt. Och det var faktiskt inte ett så svårt jobb. Men ni har en separat video om hur man gör det. Så, och det var allt för den här gången. Nu ska vi inte plocka svamp så jag hinner inte göra mer med detta. Hej då! Oh, de var fina. Får jag se? Oh. Mycket fint. Bakom det också. Vi gick inte på dem. Oj. Här är de ju.